Ja, ni som undrar hur man ser sjöarenan här på Gärdet, så har vi naturligtvis löst det. Och där kommer Johan John Nilsson och berätta hur möter man sjöarenan på Gärdet. Johanna. Ja, det kan man se på flera olika sätt idag. Ja, och vad kommer du jobba med inom marinen? Jag kommer att arbeta på några av de fartygen som Försvarsmakten har. Och det har jag Ja, jag har ju inte hunnit besöka er här nere vid stridsbåten. Ja, där nere så Och vad är det för någonting? Det där är en stridsvagn, men den har som uppgift att faktiskt transportera den här bron som ligger här. Alltså det är bro? Det här är en bro. Stridsvagn? Ja, alltså man använder bara det fordonet för att transportera, för det kommer fram överallt. Men de kan koppla loss sig nu då. Om du tänker att de backar undan stridsvagnen, då är det här en bro som man kan köra över. Jaha. Och så kan de vika ihop den här, har någon på taket, åker väldigt manöverbar. Vill du veta mer så står de på den sidan i gröna kläder och informerar exakt om. Tack så jättemycket. Men de demonstrerar den här och viker ihop den ibland och fäller ur den. Jaså? Håll lite ögonen på, ska vi se. Så det är bara det är riktigt vänta. Häftigt. Ja, verkligen. Ja. Men vad tror ni militärer? Kommer det bli någon krig? Det beror på vart. Krig är det ju alltid. Ja, men här i Östersjöregionen. Nej. Du tror inte det? Nej. Jag tror inte det i slutändan. Jag tror det farligaste just nu är Nordkorea, den delen. Men jag tror inte, nej, jag tror inte att det kommer att ske någonting här uppe. I alla fall inte så länge man kan överblicka nu. Det kan ju vara så att man får anledning att ändra på det. Ja. Må guden är bara med oss. Är det hur? Skulle jag säga att det inte ens i arbetet. Okay.
åker fram och lägger ut. Jag ser att det ser ut som en sån här arm. Jag skulle tro att man kan... Ja, det är en del på dig själv.